Alltså slarvar man, friläge, ska Brynäs gå upp i 2-0 här? Ja, det gör man också! Erika Grahn, lagkaptenen, 2-0 Brynäs. 3-mot-2 läge här, Erika Grahn lyckas ta sig förbi och gör mål! Erika Grahn gör sitt andra mål i matchen. Skottet och returen tar ju hon hand om där. Kapten Grahn. Moskevich studsar rätt för Grahn. Kalla igen. Grahn direkt skott i mål. Erika Grahn. Väldigt bra avslut. Ja, det är bra. Erika Grahn. Hon har förtjänat det där. Här finns Grahn i mål. De gör sitt också i det defensiva spelet. Grahn, ja, jag gillar det jag ser av henne i den tredje perioden. Det där är matchens absoluta delikatess. Erika Grahn.